You're the getaway car, you're a line in the sand when I go too far. You're a swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play coy, well that's kinda cute, but when you smile at me you know exactly what you do. Baby, don't pretend you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life and through these crazy times, it's you, you make me sing. You're every line, you're every word, you're everything. La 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 la. And in this and I sing along, 'cause you're my everything. Sing la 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 la. Jesper med Everything. Varsågod Quincy. Ja, Jesper. Jag älskar ju din röst och det är alltid kul att höra dig sjunga liksom. Men jag tycker att med en sån här safe låt så tycker jag att för att få lite mer kontrast så skulle du kunna ta lite risker med kläderna. Och kanske ha lite jeans och en cool skjorta och en hatt eller något sånt där som din gitarrist hade på sig. Är du ja. Stylist nu? Ja. Nej, men det är jag faktiskt inte. Men bara för att få kontrast så att man får lite stuk på det hela. Men vad bra. Mm. Tack. Ja. Okej, okay. Alltså jag uppskattar Jesper att du har känt efter och du har tänkt till och hittat din grej. Jag tror så här att du kommer bli nerringd ikväll. Varenda hotellbar i hela landet kommer höra av sig och vilja boka in dig. Du har hittat din grej, det är bra. Tack mycket. Ja du Jesper, jag undrade ett tag om jag hade hamnat i en hiss faktiskt. För det här är hissmusik för mig. Alltså ni är på så dåligt humör idag. Ja, vänta lite nu. Frågan är bara om den här hissen går upp eller ner. Det är frågan. Jag tycker att rent vokalt så är du på väg till penthouse. Du sjunger så himla fint. Alltså. Det men det galet. Har vi ju sagt varje vecka. Ja, men vänta lite här. Det som är viktigt däremot är att när du nu har den här fina rösten, då måste du ge den en låt som betyder någonting för dig så att du kan förmedla den till oss. Det är det handlar om. Det är det som är din gåva. Mm. Ta den på allvar. Jag håller med. Yes.